Vi har haft företagarträff här idag och det är ett samarbete med Täby kommun och Täby företagare. Årets företagare, Comex Electronics AB. Det är en viss lyckokänsla att man blir sedd i ett mera offentligt rum, så att säga. Och att vårt företag och mina medarbetare blir uppskattade och sedda. Jag tror att det är viktigt att man uppmärksammar och att det är en morot också för företagare att känna att man blir uppmärksamma när man gör någonting som är väldigt bra. En företagsvänlig kommun. Vi har ju varit etablerade här så länge. Det finns otroligt många starka företag och många innovativa. Det finns en enorm kraft. Det är som att det sitter i Täbys DNA, det här med företagare.